Hej, det här är vår matsal. Ja, här äter vi varje dag. Men den är lite öppen nu som ni kanske ser. I våran förrom. Till kaféet. Ja, här är Nina skott. Så, vad följer med? Hej, hej. Tycker du Sintorpsskolan är ett bra val av skola? Ja, det tycker jag. Varför? Ja, jag tycker att eleverna är trevliga mot varandra. Och jag tycker att personalen är duktig. Och jag tycker att lokalerna är fina. Vad tycker du om skolan utseendemässigt? Jo, jag tycker att lokalerna är fina. Men kanske kunde man ha lite mer blommor. Man kunde ha lite mer växter. Man kunde ha haft lite mer målningar som elever har gjort och sådana saker för att få det mysigt, lite hemmakänsla. Tycker jag var trevligt i en skola. Ja, tack så mycket för intervjun. Tack själv.